En lägenhetsinnehavare från Umeå hörde av sig till Haunted Sweden i höstas med en förhoppning om att få veta mer om de oförklarliga händelser som har utspelat sig i hennes lägenhet. Kvinnan och hennes dotter som bor tillsammans i lägenheten har upplevt allt ifrån viskningar, beröring, saker som flyttar på sig till lampor som tänds av sig själv. Vid ett tillfälle upptäckte man en hög med kläder ligga fint ihopvikt på en av sängarna, men fortfarande vet ingen vem som vek dessa kläder. Vem eller vilka är det då som hemsöker lägenheten? Kan det vara lägenhetsinnehavarens pappa Sören som hälsar på? Eller möjligen en huslig kvinna som en medial person känt av i hemmet? Kvinnan med lägenheten hade även 2 hundar som gick bort hastigt och som hette Zacke och Sigge. Kan de finnas kvar? Fler personer i detta hyreshus vittnar om aktivitet. Kan detta ha att göra med en ung man i huset som dog en tragisk död för inte så länge sedan? Redan kort efter vi börjar ställa ut utrustning i lägenheten börjar mätaren att ge utslag. Vi ställer ut ett gyroscope. Utrustningen fungerar så att vi ställer frågor och får svar via bokstäver eller yes eller no. När Therese ställer frågan om vem vi har med oss får vi svaret ZAC. Detta är de 3 första bokstäverna i en av lägenhetsinnehavarens 2 bortgångna hundars namn, Zacke. Det är någonting där. Om det inte är någon metall i den där pallen på något vis. Nej, så är det trä. Är det trä eller? Jag vet inte, det är kanske trä. För den kan störas av metall. Men inte av trä. Det liksom går inte. Och då ska han ju låta hela tiden. Om den ska störas av något som var alldeles för högt. Men om vi tar bort pallen då? Nej, jag tror inte att det är den störs av den. Då ska han ju låta exakt hela tiden. Ja, jo, man tycker Men du det. Tessan, Men prova. Gå dit. Ta ett block. Skriv upp, ställ lite frågor. Patrik filma. Håller han på nu och skriver också? Eller kalibrerar han sig? Han. Gå och titta. Förutom de 3 första bokstäverna i namnet Zacke får vi även bokstaven S. Och när vi frågar gyroscopet om det är Sören vi har med oss, då får vi svaret yes. Vad heter det? Vad jävlar. Alltså, Är det någon med oss? Yes. Vill du berätta vad du heter? jävligt mycket aktivitet på den från den där röda klumpen där på golvet. Kan du berätta vad du heter för någonting? Jag tror att det är Zacke som är här. Det är säkert han som är här. de låg ju ofta här. Gjorde de?
Ja, alltså här mycket under bordet. Här var de. Det fick ju vara jag. Men den podden är ju väldigt aktiv. Fruktansvärt aktiv. Ja. Det är nästan så att man ska ha... Du kanske flyttar den ännu längre där än den brukar ligga. Den låg här. Alltså lite här. Flytta fram den nu. Fast det känns ju ändå som att det är de som... Ja. Det nappar ju liksom. Men kolla. Det är sant att säta. Är det? Ja. Hela tiden håller han på och tillbaka säta. Alltså det är helt sjukt. Mm. Just den bokstaven. Att den har liksom... Den är igång fast du inte är där nu. Mm. Den är väldigt Jag aktiv. tänker, kan den påverkas av den här nya maniken där? Så vi provar att flytta Jag den. provar att flytta från den där som håller på låt hela Jag tiden. tänker den kanske... Om vi ställer den här. Om du ställer... längre. Ta den här rem på den där röda. Z. Är det Och så... A. Z. A. Nej. K. Nej. K. Vänta. Den får lite random. Ja, den får på Z. A. K. Och så sen Vad heter hon? Zacke Säcke. och Sigge. Visst var det det? C, visst var det Z-A-C? Alltså föraren blinkar nu. Var det det? C. Jag tycker det var det. Z-A-C. Jag har ström till den här. Eller läskigt. Det är ju fantastiskt. Det är ju Du, jag frågade ju om det var Sören som var här. Och nu stannade han på S och så blinkade han på yes. Är det så? Han gjorde det. Vad gjorde den? Han stannade på S och så blinkade han på yes. Jag frågade Det tidigare om det var hann Sören som var här. Okej. Det räckte efter. Nej, det tog ju en stund. Ja, men det kan du ju göra. Det var nästa grej. Och så blinkar den på yes. Alltså. Jag hann inte med där. Redan från början när vi kommer till lägenheten får Magnus en känsla av att ett av rummen känns mer aktivt än de övriga. Detta rum är dotterns sovrum, det så kallade pigrummet. Och lite på känsla plockar vi fram en Kinect för att se om vi kan mappa upp någonting inuti rummet. Mycket aktivitet här i pigrummet. Vi ska testa koppla upp en Kinect där inne. Då får man inte vara man får inte vara för långt, för nära. Då syns inte. Fan, titta här. Kolla. Men vad fan är det? Kolla, det är något som rör sig här. Det ser ut som en jävla gubbe. Se om man kan filma. Här är man. Det var jävligt sjukt alltså. Jag ska maximera dem så här. Det här är jävligt intressant. Fläcklamp Har det hänt något här? Jo, där är det en gubbe. Kolla här. Vars? i spegeln. Har du något? Vänta. Får jag kolla? Filma den här ska vi se.
Där har du en streckgubbe i spegeln. Va? I den spegeln. Men Det du, ser ut som en liten man. Eller någon liten person. speglar sägs ju vara en portal. Mm. Jo. Man ska inte ha speglar i sovrummet. Ja, jag har hört det också, men... Vi har också det. Och plötsligt ser det ut som om streckgubben vänder sig om för att kasta sig tillbaks in i spegeln. Men nu försvann den, eller? Ja. Men då, hon har alltså aktivitet här Jag inne. tyckte jag nästan kom in direkt här. Det här rummet kändes som att du vet den här lite det här täta. Kom igen och ställ det här med mig. Kom via spegeln. Hörru. Nu tjuter det där inne. Ställ dig gärna här bredvid mig. Jag såg dig tidigare, du var här vid spegeln. Om det här är någon slags portal eller någonting så kom gärna tillbaks. Och visa det igen, för vi vill inget illa. Det var faktiskt jävligt coolt. Vem är det vi har med oss här inne? Kan vi få ett namn? Titta. Kan vi få ett namn på den som är här? Vem är det som är med oss här? Rem på den. Där ute. Det är den som är igång nu. Vi har rempoder, en av rempodarna är ute i köket och helt plötsligt börjar det låta. På någon temperatur som påverkas, för det är ingen av lamporna som lyser av de andra. Och det kom bara efter att ha varit tyst i kanske halvtimme, 45 minuter. Ska vi kunna få svar på vem som är här inne? De säger att det är en kvinna som går runt. Ja, vi befinner oss i det stora sovrummet. Vi fick inget svar inne på spiritboxen i lilla sovrummet. Finns det någon här inne som vill prata med oss? I det här sovrummet ska kläder vara vit. Finns det någon här som har vit kläder? Finns det någon här överhuvudtaget? Vem är det som går här mellan rummen? Jag tror jag skulle prova att köra Ghost Train nästan här inne. Och även i pigrummet. Nu, du pratar ju, alltså det kommer ju hela tiden. Det gör det. Eller till och från alltså. Mm. Ja. Mm. Därför jag tänker det här var himla tyst nu. Kommer som inte så mycket. Det kommer ingenting ur den andra heller. Nej, det gör inte det. Och jag tänker på en sak. De pratar om att kvinnan var inne i köket. Ja.
Och där har rem på den varit ganska Ja. i gasen. Om man skulle ta och prova att ställa en 360 periscope eller någonting vid diskbänken. Ja. Kan jag. Vi testar. Vi flyttar den som är... Egentligen det som här inne. För inne verkar vara ganska lugnt. Ja. Jag tror vi tar den hit. Om det finns någon sanning i att det ska vara en kvinna här som brukar diska och här och pyssla och fixa så att det blir fint och vika kläder och så vidare. Skulle du kunna ge oss ett tecken på det på någon av de här mätarna? Antingen via den här eller via den här som har påverkats tidigare. Om du bara närmar dig dem och visar att du är här. Stämmer det att det finns någon kvinna som brukar stå här och diska? Sköta om hemmet, vika kläder, ta hand om någon som bor här i huset? Gärna visa det för oss. Bekräfta det. Är det okej att det ser ut så här nu? Ska det se ut så här? Om det inte ska se ut så här. Om du inte gillar det så kan du väl blinka, få de här mätarna att blinka. Vad vi gör? Jag tycker vi hämtar gyroskopet. Och så ställer jag det här en stund. Jag kan även läsa in svar på det här också om du vill säga någonting. Om det är lättare för dig att kommunicera via den här så kan du göra det. Och varför vi är i köket, det beror inte bara på att vi tycker om mat, utan det beror även på att vi har hört det sägas att det ska vara en medial person har sagt att det ska vara en kvinna som står här ibland och diskar. Det var väl lite grann så de sa. Mm. Jag brukar skramla kring disko. Och det vi försöker få reda på om vi antingen har henne eller någon annan med oss. Nu fick vi ordet fader. Och till saken hör ju att hon som bor här i lägenheten, hennes pappa dog för inte allt för himla länge sedan och är någon som hon både sörjer och som hon eventuellt skulle kunna tro finns här. Vem försvann övergången? Men det går jättebra att läsa in på den här också om du vill säga någonting. Om det är svårt att påverka den här. Får jag även visa på den här igen om du vill. Om vi har någon med oss. Jag tänkte vi kanske ska köra gyroskopet inne i pigrummet. Jag tycker det var ju ganska coolt. Mm. Det var streckgubben. Det är streckgubben i spegeln. Ja, den och läst hit. Eventuellt. Att det var just i spegeln gjorde det jävligt häftigt. Jo. För att om man tänker att det skulle vara en glitch eller någonting, att det skulle vara något datastrul, varför skulle man placera just i en spegel? Det var liksom precis indraget i spegeln. Ja. Det var lite knäppigt. Och hade det varit något annat som påverkar skulle det syns utanför spegeln. Ja men precis. Men det var en S och L. Den går ganska fort ibland. Läste. Stämmer bra det vi läste. Svara antingen yes eller no. Om det finns en kvinna eller någon annan person här inne. Någon själ eller någonting som är kvar här i lägenheten. Kan vi få ett yes eller no? Lys upp de här. Någon av dem. Det var ett yes. Blinka yes en gång. Yes, yes, yes. Skriv ett ord, vilket du vill. Du behöver inte ge oss ett namn.
Besöka dig, ja. Det gör vi. Ge oss ett ord, vilket som helst som du vill meddela oss. A. L. L. Allt. Jag känner igen. Hon säger ju att hon sover så dåligt i sitt sovrum. Nu ska vi gå över till grannen här. Therese och vår lägenhetsinnehavare besöker nu grannen som säger sig sova dåligt på nätterna och kanske är en av dem som lider av aktiviteten i huset. Hej! Du får bli välkommen in i ditt sovrum nu då. Ska vi se. Du, vi har ju fått... Vi har en streckgubbe i sin spegel, vi fick närvaro direkt. Ja, du får berätta sen. Hej, Therese. Då går vi in i ditt sovrum där. Men vi kanske ska börja med, du kan ju berätta först. Vill du vara med i bild eller? Nej. Men du kan berätta vad som... Jag har varit med om så mycket, men när jag ligger på ena sidan, speglar tog jag med. Då mår jag inget bra. Jag mår dåligt då, av att ligga på, vad blir det? Den högra sidan. Gå bättre på vänstra sidan. Och det är folk, eller min svägerska känner att det är någonting. Hon är lite, hon kan åt sig. Att det är en rörelse i. Och även Peter sa ju det. Han som bodde här förut. Inne, både här och där. Det är ju närvaro här. Ja, vi får gå och kolla. Är det någon som är här? Jag fick med en orb. Fast jag vet inte. Är det någon här så kan du ju gärna få visa det på något sätt. Vad sa hon, högra sidan? Vad blir det då? Det blir den här sidan. Det var här hon såg dåligt. Om du är får du jättegärna visa det på något sätt. Eller säga någonting. Prata genom brusljudet. Nu fick jag en orb till. Du får någonting. Ja, men jag fick med en orb, men jag vet inte om det kan ju lika gärna vara damm eller vad som helst, alltså när man rör på sig. Precis. Jag frågar en gång till den. Du får gärna berätta vad du heter för någonting. Vad heter du? Gå inte. Vill du inte att vi ska gå härifrån? Mådde du dåligt? Är det därför Annika börjar må dåligt när hon står på ena sidan av sängen? Var du 92 år? Jag har ju bort en på morgonen, han som var och eller målade, tapetserade om lite grann här. Han sa att jag har bott här en kvinna som var långt före mig, som mådde dåligt. Eller mådde dåligt, men hon var lite konstig. Och visste vad hon ville och allt sånt där. För det kan ju vara att det ligger för att det är som att det påverkar dig. Nu får den till orb. Alltså jag har aldrig sett det förut. Jag är ju lite skeptisk mot dem, men 3 stycken har jag sett nu. Orgel. Det blir såna här ljusbollar som rör sig.
Det kan ju vara det, men det är ju ändå Vad heter? Filmen gör ju. Vad heter? jo, alltså det kan ju... Ja. Nu vill vi gärna att du som visade som en streckgubbe tidigare här inne i den här spegeln kan visa oss mer. Du har möjlighet att påverka den här och läsa in svar. Du kan ge dina svar via den här. Du kan även få de här att lysa upp eller visa det igen som en streckgubbe. För oss, så att vi vet att du finns här. Jag blir intresserad av om det finns någonting här och vem det är också. Till att börja med, finns det någon här inne? Jag har liksom fastnat. Dotter. Fader och dotter. Fader och dotter. Ja, det här var ju dottern. Mm. Får den här att gå vidare. Sa du mark? Är det någonting med marken? Far igen. Far och dotter. Vem har vi här i lägenheten som gör att de får uppleva alla de här sakerna? Berätta gärna det för oss. Här är fader. Och dotter är ju i livet. Ja, men inte riktigt långt tillbaka. Ja. Det är inte jättemärkligt att det Kanske dottern som är här och diskar och vik och kläder. kanske är. Amanda. Det är ett namn. Mm. Vi måste höra nästan. Karl Karl. och Amanda. Kan det vara Bortglömd. fadern och dottern? Ja, Karl och Amanda. Bortglömd. Där är bokstaven C. Vi går vidare och visa oss vad du vill säga. Yes, säger jag. K. Karl. Jag svarar, kan du gå vidare? Yes, säger jag. Och yes igen. Efter du sa Karl. Nu får vi se. Lite random. C, kanske K igen. Ja, du kan ju stava Karl med både C och K. Ja. Fortsätt visa oss. Kommunicera med oss. Använd din energi. Tack så mycket. C. Skriv något ord som betyder något för oss som vi kan förstå. C. K. Det går mellan C och K hela tiden. C, K, kan du vara initialer? Ja, skulle vi kunna. Karl, någonting. Karlsson. Karl Karlsson. Om det stämmer att det var initialer CK, nu ska du direkt på yes.
som bestämmer. Tack så mycket. Nu är det K igen. Ja, det är Karl. Jag undrar om det inte är Karl. Vi fick ju Karl från Ghost Rider. Ja. Och så står det något stampat på C och K som att det vore initialer. Och nu fick vi C igen. Och det är inte så att det står stampat på C hela tiden, men går ju mellan C och K. Ja. Tack så mycket för att du försöker kommunicera med oss. K igen. Och vi har fått några intressanta saker. Vi har fått far, dotter, pappa fick vi där. Ja. Mark. Mark och vi har fått CK, bortglömd. Vem var Amanda? Kan du berätta det? Amanda och Karl, har de någonting med varandra att göra? Yes, Rickard. Okej. Therese och vår lägenhetsinnehavare gör nu ett sista snabbt besök upp på den 3:e våningen. Här bodde den unge mannen innan han dog en tragisk död. Jag får ju klädtjänst. Här dokumenteras inga nämnvärda resultat, men Therese vittnar om en känsla här uppe som är negativ och mörk. Dagen efter vår utredning kontaktar kvinnan med lägenheten oss på nytt. Hon berättar då att hon har sett en lång skugga gå in i dotterns sovrum och hon har även hört fotsteg från skuggan. Vi tror att spegeln kan fungera som en portal för bland annat den unge man i huset som dött en tragisk död.